Det har varit så himla mycket om EU nu på sista tiden. Jag måste verkligen lära mig mer om det. Tur att jag ska träffa en EU-parlamentariker. Oj, jag är visst lite tidig. Vad bra, då kan jag läsa på lite. Oj, här står det att 60% av besluten i kommuner och landsting påverkas av EU. Och att man alltid måste foga sig efter EUs beslut. Eftersom det står över den svenska grundlagen. Va? Här står det att Sverige förlorade 26 miljarder kronor på EU-medlemskapet förra året. Vi får tillbaka mycket mindre än vad vi betalar i medlemsavgift. Undrar vad man hade kunnat göra för de pengarna annars. Ja, men okej. Här står det om miljö. Vad är detta? Det står att Sverige inte kan sätta hårdare utsläppsmål än vad EU har bestämt. Det är kass. Vi borde kunna gå före i klimatfrågan. Vi kan inte heller förbjuda farliga kemikalier om inte hela EU går med på det. Nej, Norge kan inte läsa mer om det här. Det känns som att allt EU gör är dåligt för mig och folk jag känner. Hej, du ville träffa mig. Häng med! Okej, vad vill du äta? Ja, jag har hört och läst om olika EU-lagar och regler och jättemycket av det verkar dåligt. Varför bestämmer EU aldrig några bra saker? Vi som sitter i EU-parlamentet tycker väldigt olika saker och svårt att komma överens. Dessutom får vi inte lägga förslag på vad EU ska göra. Det är bara EU-kommissionen som får det. Jaha, kommissionen? Vad är det för något? Är det de man röstar fram i EU-valet då? Nej, kommissionen är inte folkvald utan består av tjänstemän. De får inte tänka på vad som är bäst för länderna de kommer ifrån. De ska bara se till att EUs mål uppfylls. Vi som är folkvalda har nästan ingen makt alls. Herregud, vad odemokratiskt. Förresten, EUs mål, vad är det för mål? Det handlar ju mest om att främja frihandeln och företagens intressen, även om vanliga EU-medborgare kommer i kläm. Det handlar också om att flytta mer makt till Bryssel. EU vill bestämma om det mesta. Ja, okej. Okay. Det förklarar ganska mycket. Men kan man inte göra EU bättre på något sätt? Det är en fin idé med internationella samarbeten. Det är lättare sagt än gjort. EUs grundlag står i den inre marknaden och överordnad allt annat. Det betyder att EU måste göra det som är bäst för företagen och handeln och inte kan begränsa deras makt för att göra det bättre för vanligt folk eller miljön. Det bästa vi i parlamentet kan göra är att hindra att mer makt flyttas till EU. Det här är ju helt värdelöst. EU fattar jättedåliga beslut och vi kan inte förändra det till det bättre. Det finns bara en sak att göra. Vi måste gå ur EU. Nu är denna saga slut.